Ja, men vad roligt att du också är nyfiken på att skaffa äng. Och jag vill göra det här så lätt som möjligt för dig. För det kan ju bli lätt att bli överväldigad av alla gamla sanningar och myter som man har hört kring det här med ängar. Så jag tänkte gå igenom nu punkt för punkt vad som verkligen är viktigt och vad man kan bortse ifrån så att det ska bli så lätt som möjligt för dig och du ska få en bra start på din äng. Vi ska titta på alla fina fördelar med att ha äng. Vad som är viktigast att tänka på innan du börjar. Om du kommer fram till att du behöver så in, hur ska du då göra? Hur man sköter en äng. Och så ska jag avdramatisera några vanliga gamla sanningar om ängar. Det bästa med en äng är ju naturligtvis att vi gynnar den biologiska mångfalden. Och då är det ju mångfald på riktigt. Det är så många arter i en äng. Allt från bakterier och olika jordorganismer till svampar och växter som vi inte behöver veta namnet på. Och massor insekter som vi heller inte behöver veta namnet på. Och de här insekterna, de är ju den bästa fågelmatningen. Alltså för de allra flesta fåglar, de är ju beroende av att äta insekter som fågelmat. Alltså ge till sina ungar och så. Och det är tyst. Att sköta en äng bara en gång varje år, och särskilt om man gör det med lie, det låter ju ingenting om man jämför med att gå och mala med gräsklippan hela tiden. En annan sak är också att vi får ju massa högt gräs som vi kan använda som en resurs i våra odlingar eller som kompost eller kanske som djurfoder. Och så är ju ängen till för oss också. Passa på att njuta av alla fjärilar och blommor som finns där. När du väl bestämt dig för att satsa på en äng så ska du veta att oavsett vilka förutsättningar du har så kommer det här funka för dig. Först och främst ska vi veta att en äng kan inte vara för liten. Det kan räcka med 1 gånger 1 meter bara på gräsmattan hemma. Det är mycket bättre än ingen äng alls. Sen är det självklart bättre för mångfalden ju större ängen är. Det vanligaste är ju kanske att man vill utgå från en klippt yta och göra om den till äng. Och det du först och främst ska titta på då, det är dyk ner med näsan, titta på bladstrukturen, hur det ser ut. Finns det många olika typer av blad och olika gräs? Ser det varierat ut bara helt enkelt? Det här kan du titta när som helst på året. Då är det ju jättebra att bara släppa upp det, för då har du en mångfald i. Det är troligtvis när du har en gammal gräsmatta på en gammal tomt. Eller är det bara sterilt gräs, typ bara gräs, vanligast på en nyanlagd gräsmatta, ja då är det mycket bättre att gräva om det här och anlägga en ny äng, så in en äng. Sen finns det ju mellanlägena där det ser lite halvbra ut och då kan du ju bara släppa upp och kanske gräva fram 1 kvadratmeter här och 1 kvadratmeter där och så in där, medan resten får vara kvar. Annars kanske du har en åker som redan är plöjd och harvad att utgå från. Då är det ju självklart att du ska så in en äng. Eller så har du en gräsyta som inte är skött på många år och då bör du faktiskt leta efter det stället som det ser torrast, glesast ut och med mest blommor. Och börja utgå från en liten kärna där och sen kan du utvidga ängen därifrån sen. Man brukar prata om att ängen ska vara på näringsfattig jord. Och det här är delvis sant. Alltså själva ängens historia är ju att man skördade vilt gräs som foder. Och då tog man ju hela tiden bort biomassa från den specifika ytan. Så man utarmar ju den på näring mer och mer. Men de allra bästa ängarna förr i tiden som man tog foder på, det var ju på näringsrika ställen. Där det växte mycket gräs. Det var ju också ängar. Så det här med näringsfattig jord handlar ju om att man ska försöka gynna de här små och konkurrenssvaga arterna så att det inte kommer in en massa stora högväxande arter och tar över och konkurrerar ut dem. Men det här behöver inte betyda att man måste schakta bort näringsrik jord och sen lägga på ny näringsfattig jord som ofta rekommenderas. Utan utgå från den jord du har där det är liksom som bäst förutsättningar. Här till exempel har vi sått in en äng på gammal, ganska näringsrik åkermark och det blev hur bra som helst. Om du landar i att du ska så in en äng så finns det några grejer som är väldigt viktiga att tänka på. Först och främst att du väljer rätt typ av frön. Och det måste vara äkta svenska ängsfrön. Och det finns först och främst från ett företag som heter Pratensis AB, men också ett par andra små företag. Du köper dem alltså inte på ICA Maxi eller någon annan trädgårdshandel. Det som kallas ängsfrön där är en konstig mix av massa olika trädgårdsväxter. Och ängsfrön ska sås in i september helst, funkar ju i oktober också.
Helst inte på våren, för då är det lätt att de liksom gror och sen kommer en torka och så torkar de ut och så dör plantan. Och man måste så in på bar jord för att få en bra etablering av ängen. Och vad är då bar jord egentligen? Ja, det är ju en jord som det inte finns några levande rötter i eller gamla grästuvor eller sådär, utan så lite levande material som möjligt. Och där har det med konkurrens att göra. Om det finns levande rötter och koker av det gamla gräset så kommer ju det ha ett försprång mot de här små fröarna som ibland tar flera år på sig att bli riktiga ängsväxter sen. Och barjord kan man fixa på lite olika sätt. Men det viktiga här är att inte slarva i det här momentet av att anlägga en äng. Det räcker inte att bara kratta lite i gräsmattan eller att gå över en gång med jordfräs och så tro att det är bar jord där, för då finns det massa gräsrötter kvar. Så det du kan göra om du bara har en jätteliten yta, det allra lataste, det är bara att elda ordentligt. Passa på att grilla och sen så in lite i den här fläcken som blir. Eller om du har typ 1 kvadratmeter bara, så gräv upp riktiga fyrkantiga kokor ganska djupt och verkligen vänd på dem en och en så att du får gamla gräsvålen djupt ner och den bara jorden längst upp. Sen kan du så in i det där ganska så snart. Eller om du har större ytor, då måste du ta till lite mera maskiner. Alltså som här ute på en åker till exempel. Om man har möjlighet, då får man plöja helt enkelt och harva. Och viktigt att harva några gånger då. Eller om man har en lite medelstor yta, så ja, men ta spade och sen kör en kratta. Och gräv på våren och kratta flera gånger, eller kör med en hacka flera gånger under sommaren, så att man verkligen får bort allt som växer och får bort lite av ogräsbanken. Sen kan man så in i september. Om man sår in på hösten, först och främst för att det är den naturliga tidpunkten för frön att hamna i jorden, eftersom de släpper fram på sensommaren, hösten, och från växterna, blommorna, och hamnar på marken. Det är också mycket jämnare tillgång på fukt då. Så man in på våren så är det lättare att fröna gror och så kommer det en blixttorka och så dör de. Sen är det viktigt att redan första sommaren efter insådd slå ängen på sensommaren och ta bort materialet. Precis som alla de följande kommande år. Sen när man väl har slagit så kommer man till den här oerhört kritiska frågan: hur länge ska materialet ligga kvar på ängen innan man tar bort det, och är det viktigt att det ska frö av sig? Och mitt svar är nej, det är inte viktigt att det ska frö av sig. Särskilt inte första året, för allt som växer första året, det är i princip ogräs och ettåriga blommor som inte kommer finnas i din äng senare. Men annars så är det så här, ja men ta bort gräset när det känns vettigt. Alltså har man en stor yta så är det alltid smart att låta gräset torka några dagar så det blir lättare att ta bort det. Det väger ju mindre. Men har du till exempel använt gräset på en täckodling, då är det mycket smartare att ta det när det är lite grönt, för då är det lättare att rulla ihop det och det kompaktar sig bättre och så. Ska du ha det som djurfoder eller hö, ja då vill du att det ska torka. Men det är klart överdrivet det här att det ska ligga exakt en vecka för att frö av sig. För de flesta frön har ju redan släppt innan man slår det. Här sitter jag i en äng som är bara 2 veckor gammal. Det var 2 veckor sedan jag sådde in frön här. Och ni ser, det är en föredömligt bar jord som jag har jobbat med hela sommaren innan insådd. Och vi ser hur det börjar komma upp små plantor av groende ängsfrön. Det tar tid för de flesta ängsväxter att etablera sig, så därför kommer första sommaren se väldigt speciell ut. De riktiga ängsväxterna är liksom gömda nere i botten och har knappt ens grott än. Det du ser är istället det vi kallar ogräs, alltså de växter som är experter på att snabbt utnyttja bar jord och gro. För de fröna finns alltid med oavsett hur rent man än försöker ha jorden. Så det blir en blandning mellan olika ogräs, och en del av de ogräsen är kanske med i den ängsfröblandning från början, så som blåklint och vallmo som blommar jättefint första året, och klätt finns också. Men det är inte det som är ängsväxterna, det är jätteviktigt att komma ihåg. Men de ska slås och materialet ska tas bort. Och redan det här första året så är det viktigt att veta att ingen äng är den andra lik. Olika ogräs kommer etablera sig olika mycket på olika ängar. Ibland så kanske inte ens de här blåklint och vallmo tar sig särskilt bra, och då blir det andra ogräs. Från år 2 sen så kommer det bli mycket mera gräs, och de här vanliga ogräsen försvinner nästan helt. Gräsdominerat, ofta med mycket av de här vita prästkragarna.
Kanske inte så mycket mer ängsväxter än så. Sen börjar det rulla på. Från år 3, 4, 5, 10 och framåt så kommer fler och fler ängsarter att börja dyka upp i ängen och etablera sig mer och mer. Och de högvuxna gräsen börjar bli mindre och mindre och mindre av. Så det blir mindre gräs och mer örter ju fler år som går. Bara du fortsätter att sköta den genom att slå gräset och ta bort materialet. Och för varje år kommer ju nu den biologiska mångfalden att öka i ängen. Både det du ser i form av växter och insekter och fåglar, men också det du inte ser i form av olika arter svampar som etablerar mycel nere i ängen och olika små insekter och sånt där som finns överallt. Och det är ju precis det vi vill ha. Till sist vill jag skicka med dig några goda råd till. Det första är att ha tålamod om det är så att du har sått in en äng. Det tar några år innan den verkligen blir prunkande och blommande med en mångfald av blommor. Och tänk inte att om det inte ser bra ut första året så måste du gräva upp och så in igen, utan vänta bara. När ängen ska slås så är ju lie naturligtvis det bästa, för du kommer riktigt nära ytan, får fina snitt och gräset lägger sig i en bra sträng bredvid så det är jättelätt att räfsa bort. Om du inte vet hur man slår med lie så håller ju vi ett 60-tal liekurser runt om i landet varje sommar. Men för att ha en äng så kan du faktiskt köra med sax, gräsklippare, trimmer, röjsåg. Alltså det viktiga är ju att du har en äng, egentligen inte exakt hur du slår den. Men tänk bara på att du måste försöka få bort även det här söndertrasade gräset om du till exempel kör med gräsklippare. Och tänk på att det finns ingen äng som är för liten. Gör ängen precis så stor eller liten du vill. Men såklart är det ju bättre med en stor äng. Och det viktiga att veta här är att en äng kan skötas 1 eller flera år som gräsmatta. Antingen hela ängen eller delar av ängen. Medan en gräsmatta, som en steril gräsmatta, kan ju inte släppas upp och bara bli äng några år. Så att liksom anpassa storleken på ängen efter livet. Om det behövs mer ytor för lek eller en fest till exempel, så klipp ner den eller slå den tidigt på sommaren. Det finns inget som säger att man måste slå en äng efter ett visst datum på senare sommaren. Sen att det liksom är optimalt för mångfalden, det är en helt annan sak. Men det viktiga är att du har en äng och att det verkligen funkar för dig och den situation du har just den sommaren. Du måste inte slå hela ängen samtidigt heller, utan du kan börja med att slå de frodigaste delarna av ängen lite tidigare på sommaren och kanske slå dem en gång till och ta bort gräset senare. Eller så fortsätter du bara att sköta de delarna av ängen du har slagit med gräsklippare resten av säsongen. På så sätt får du liksom i början en äng och sen på slutet av säsongen så har du en välskött gräsmatta på tomten istället. Och jag vill att du ska njuta av din äng. Alltså självklart får du i din egen äng gå runt och utforska och titta på allt som växer och frodas där. Är det så att du har en stor äng så kan du ju klippa lite gångar i så du kan vandra runt och titta på blommorna och allt det fina som finns där. Du kan lära dig ännu mer om hur du kan anlägga och sköta en äng utifrån dina förutsättningar på vår hemsida. Och där hittar du också liekurser och ängsfrön från Pratensis.